Telefon nu så att liksom ja, jag filmar igen. Jag brukar ibland så filma med den här då, men jag gör det typ aldrig, så att, men för att jag tänker kameran är lite bättre på telefonen. Så att, ja, men i alla fall, jag ska lägga ut massa videos nu och jag vet inte vad ska jag göra. Jag ska på fotbollsmatchen Hammarby mot BP. Och ja, jag vet inte vad jag ska göra. Ja, jag vet inte. Jag kommer på någonting, så syns vi snart igen. Så syns vi snart igen. Så jag har inte kommit på någonting vad jag ska göra. Och alltså jag vet inte. Ja, jag får bara fortsätta att tänka. Så fortsätter jag tänka. Nu syns vi verkligen när jag har kommit på någonting. Och ja, så. Ja, jag hoppas att jag kommer på någonting, annars blir det tråkigt. Hej då! Oj. Ja, vi hoppas i alla fall att jag kommer på någonting. Så där, nu har jag kommit på en grej och jag ska spela i något spel eller så på min telefon eller göra någonting, så att ja, vi hoppar in i min telefon. Så där, nu har jag faktiskt laddat ner några spel här och ja, det är jag gillar inte direkt Fortcraft, så att jag har i alla fall laddat ner spel. Där kan vi ta. Bara för att det är någonting kul. Mesinardo. Ja, det kan vi ta och jag vet inte. Men i alla fall laddat ner nu lite appar och vad är detta? Ringsapp. Oh, ja, nej, skit i den. Men bra. Så det är det, så att jag tycker att vi hoppar in när jag börjar spela ett spel. Så att ja, vi hoppar in snart igen. Så där. Nu tycker jag ändå att vi, nu har vi hoppat in här i Granny och jag vet jag har spelat här innan. Och jag tror ändå jag fick ändå ganska många några likes på den. Så att more games var nej, vi ska ta det. Vi ska kolla här då. Vi tar praktise. Mörker. Så good night. Ah, ja, kom igen. Nu ska jag klara detta. Nej, jag ska. Okej, om jag håller så här nu. Jag vet att det blir dåligt, tror jag. För att det blir så upp och ner. Men jag hoppas i alla fall att det går bra. För då får ni väl se lite snett. Eller kan jag hålla? Nej, jag kan inte hålla så. Det blir bara dåligare. Sådär. Ska vi stå här och gömma mig? Nu är hon nära säkert. Nu tror jag att de kommer alltså. Nej. Jag har inte kommit bort.
händer inte så mycket här. Jag tycker att vi hoppar ut i detta spelet. Och så testar vi detta. Okej, nu. Skaka. Mm-hmm. Jag kör vi på ett skojskolan. Okej, vad dålig. Vi tar... Och jättedålig. Jävla dålig. Den där då. Oh ja, den där var dålig. Crack screen. Men vi ska ha någon wish. Jag har redan allt detta. Och vi tar den där då. Vi ska skaka. Oj. Vad händer nu? Oh ja. Kontakten är fel. Oh ja, nu har jag pajat min telefon, säger de. Oh ja, hur får jag bort detta då? Jag har ju inte appen, eller? Där. Oh ja. Sen har vi här lite andra. Gå nu. Jaha, vi ska byta om. Vi måste byta om. Okej, ja. Vi gör det. Mm. Ja, nu kommer det här på vad det är. Nu kommer det. Nej, stopp. Men det var Okej då, då gör jag väl så här. Så. Vad konstigt. Och sen då har vi den sista då, tror jag då. Selfie with Neymar. Ja, då tar vi här då en bild. Hallå. Här. Vi tar från galleriet. Just det, jag har ju ingen. Ser man inte mig? Vad händer? Ja. Det gick inte. Oavsett så tycker jag att... Tumma upp den här videon. Och så syns vi i nästa video. Så syns vi i nästa video.